Johan Alfred Bredin blev 1922 den första kyrkoherden i det då nybildade Byarum Bondstorps pastorat. Här kom han att stanna i 18 år. Kyrkoherde Bredin var född 1864 i Väckelsång, Kronobergs län. Efter att ha studerat teologi i Uppsala prästvigdes han 1893 varefter han under kortare perioder tjänstgjorde i flera församlingar i Växjö stift, bland annat i Vrigstad. Den första ordinarie tjänsten fick han 1897 som kommunister i Öggestorp, där han stannade till 1911 då han blev utsedd till kyrkoherde i Åkers församling, där han också var skolinspektör. Och 1922 blev det alltså förflyttning till Byarum. Byarum hade tidigare fram till 1921 varit annexförsamling till Toftryd och endast haft kommunistrar med boställe i Boda och senare i Rubbeslätt. När J.A. Bredin flyttade hit med hustrun Berta och tre söner var ännu inte prästbostället byggt så familjen fick istället bo i en villa i kyrkbyn. När sedan prästbostället stod klar hade det blivit en stor byggnad. Där det fanns pastorsexpedition men även rum för kyrkliga förrättningar, som vigslar och dop. Det var på den tiden inte vanligt att kyrkan brukades till detta. Även om J.A. Bredin kom från en gammal kyrklig miljö hade han likväl stor förståelse för den nya väckelsen som började spira och han var ofta kallad som talare vid missionsmöten i bygdens bönehus. Han kom att bli väl bekant med sin församling då han alltid till fots regelbundet besökte gamla sjuka församlingsmedlemmar runt om i socknen. Ingen såg honom någonsin cykla och bil körde han inte heller. Mot slutet av sin tjänstgöring fick han hederstiteln prost. Efter att 1940 avgått från sin tjänst i Byarum-Bondstorps pastorat flyttade Bredin till Jönköping. Hans son Yngve var då kyrkoadjunkt i Värnamo. 1943 blev sonen kommunister i Kristina Ljungarums församling i Jönköping, där han senare 1952 blev kyrkoherde. Hans far Johan Alfred Bredin avled 1948, 81 år gammal. Hans hustru Berta överlevde honom med nio år och avled 1957.